Förra veckan gick vi till Kalmarsundsparken. Det var 3 klasser som gick tillsammans. Vi skulle titta på badplatsen och på sandskulpturer. Vi gick förbi Kalmar slott som är ett mycket gammalt slott. Det började byggas för 900 år sedan. I Kalmarsundsparken har de byggt en ny brygga. Det var flera olika sandskulpturer som var med i den internationella sandskulpturstävlingen. En skulptur föreställde en fisk. En annan skulptur föreställde en man som stod och tittade ut över havet. En skulptur föreställde en man som låg och badade i en guldtacka. Han rökte och hade ett glas i handen. Den skulpturen som vann hela tävlingen föreställde en man som satt och tittade i en kikare ut över havet. Kalmarsundsparken är en av Kalmars finaste badplatser. Det finns en ramp som man kan använda om man är handikappad, till exempel om man sitter i rullstol, så kan man gå i vattnet på en sån här ramp. När vi hade tittat på skulpturerna och gått ut på badbryggan så kastade vi boll. Här kan ni se när Cecilia kastar en boll till Lena.